svara. Jag vet inte vad jag ska svara. Kan du svara? Ja! Du har kommit till Jeanettes mottagning. Ja, just det. Ja. Nej, det vet jag inte hur man bokar in. Nej. Hon är död. Ja. Jo, hon, en tragisk olycka har hänt. Ja, det, jo, vi är ledsna också. Ja, det är vi. Tack. Hej.